God morgon! Nu är vi på väg till frukosten, men Ines är väldigt intresserad av blommorna. Så hon håller på och stannar och tittar och pillar och drar i alla blommor. Kom nu då, ska vi se om vi kan ta oss till frukosten. Tappa Ines frukost på golvet. Ja. Så lite äkta grekisk yoghurt med lite ringlad honung över. Himla idylliskt. Ines, vad duktig du är som kan dricka utan glas. Hej då frukosten. By my hand, not my foot. Okay, all together. 1, 2, 3. Abra. Oh. No. It's okay. I'm a professional. Don't worry. No stress. It's here. You see, I can fix. No problem. Okay. Please. Move your fingers. Ha. This is only a fake hand. Yes, of course. No. No. Okay. Cannot stay still. We take somebody. Leave it on there. You like to participate? What's your name? Okay. What's your name? Matilda. Not for Matilda, please. Matilda, your job is just to sit on the bucket, look after the bucket, just stay there.